Håll käften nu, Billy. Fan. Tyst nu då, Billy. Nu håller du fan käften. Käften nu, Billy. Käften. Tysta med mus. Vad du än gör, Billy, rör inte ur fläcken. Det är fan nödsituation nu, för helvete. Tampa. Tokkassan och fan dragit kniv. Är det kroken eller? Tampa, det är inte så ofta jag ber dig om saker. Men nu är det ta mig fan kris alltså. Guld Tampa. Vi ligger i Rådhusparken, typ södra sidan i en buske. Det är kanon. Du är min homeboy, tack. Såg du kniven eller Micke? Alltså, eller... Men han hade kniv. Jag såg ju för fan att han hade kniv i jackfickan. Ja, men alltså, då drog han ju inte kniv. Eller? Håll käften, jag såg ju för helvete konturen, Ja, man såg fan att det var en kniv alltså. Jävlar vilken kniv det var. Det var en sån här Crocodile Dundee-kniv, typ en sån här machete alltså. Överdriv inte nu, Billy. Det var en vanlig kniv. Kan vatten butterfly. Fan inte jävla tokig han. Fan jävla tokkassan. Ja, namnet påvisar ju det Micke. Det kan man ju ana. Gör det inte roligt för helvete, Tampa. Jag funderar fan på att gå till polisen och anmäla den jäveln alltså. Det borde du fan göra Micke, med all rätt. Jag följer dig in i tingsrätten och vittnar om så ska. Ja, men hur fan börjar det här då? Ja, nu kan man fan undra hur det gick till där. Knullade reptilhjärnan alltså. Helt oprovocerat. Han bara drog kniv. Och alla Tokkassans kompisar också. Men käft på dig. Överdriv inte. Käft nu så jag kan bena ut där för Tampa. Han har fan rätt att veta. Och han tror ju fan att den äger vända fitta i den här stan. Tror fan att en annan reagerar på en sån inställning alltså. Han borde fan sitta i bur. Och det är möjligt att månggifte och sånt förekommer där han kommer ifrån. Men det var ju fan över 40 brudar på den här festen. Han kan fan hålla sig på pizzerian, den jäveln. Ja, och alla ens kompisar också. Och Billy, jag måste fan säga, jag är fan benägen med att hålla med den här gången. Kan man inte samsa brudarna, då har man fan inget här att göra. Nackskott på den jäveln alltså. Alternativt hemresa.